Hej allihopa! Jag är här vid Skansen Kronan. Tänkte jag skulle köra igång en träningsdagbok. Ja, om ni gillar det så får ni gärna trycka på prenumerera eller vad det kallas då. Så att jag har haft ett uppehåll på träning ett halvår. Här har vi trapporna. Så vi börjar med att ta första stegen här upp för att se hur långt jag kommer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 2, 63, 64. Ja, jag är lite andfådd. Eller ganska andfådd. Ja, jag har kommit upp hit då. På Skansen, Kronan. Ja, se om jag har kommit till nästa också då. Har vi steg nummer 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 122 trappsteg. Ja, men det är det bästa i år. Årsbästa, hur man kallar det. Ska vi satsa på en nivå till? Ja, andas några gånger. Kör vi då. Uppe under 122 så kör vi 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 36, 37, 38, 39, 41, 42, 43, 44, 45, 36, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 65, 66, 67, 68, 69, 71, 72, 74, 75, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84. Ja. Ja, det är ju en bit upp vi kommit här nu. 85, 86, 87, 88, 89. 189 steg verkar det vara. Ja. Ja, det är första gången i år som jag här uppe. Så att jag tänkte jag kör en träningsdagbok och se hur stark jag är framöver då. Så att försöker jag göra det här en gång i veckan här, så se framstegen. Ja, så jag vet inte om jag orkar ta pulsen idag då, men tack för att ni tittade, så på återseende. Ha det gött!